Nu tänkte vi göra en stegräknare med microbiten. Och en stegräknare, den har ju sin primära funktion i att den håller reda på antalet steg man går. Så att när man tar ett steg så får den någon form av input, va? Ja. I det här fallet så kan man använda skakningsfunktionen så att microbiten känner igen att du skakar den. Precis. Så vi vill bygga på något sätt så att när det skakar så känner den av det och så höjer vi. Ja, precis. Håller reda på antalet steg. Mm. Och det där att hålla reda på saker och ting och värden, det kallas för variabler. Ja, där behöver vi en grej som heter en variabel. Om vi nu skulle visa upp lite grann vad det nu är för någonting. I det här fallet så ska vi skapa en variabel som heter steg. Så att vi förstår vad den betyder. Den betyder hur många steg vi har tagit. Så jag kallar den för steg. Så varje variabel vi använder i ett datorprogram ska vi ge ett eget namn? Ja, precis. Och när jag skapar den så börjar den på noll. Så nu har vi en variabel som heter steg och stegens antal är noll. Precis. Och om jag då tar ett steg? Mm. Då ändrar vi det här värdet och det blir ett etta istället. Och tar jag ett nytt steg? Ja. Det här är oerhört roligt. Då kan jag blir en tvåa. Öka vi till en tvåa och så vidare. Men det är ett rätt omständigt sätt att göra en stegräknare på. Så om vi skulle försöka programmera det här istället så att vi känner av skakningen och skapar ett värde som syns på ledden beroende på antalet steg vi har gått. Så, vad börjar vi bäst? Vi får väl börja med att skapa den här variabeln som vi behöver. Så vi tar och går in och i code.themicrobit.com så finns det en kategori som heter variabler. Mm. Så jag drar ut en variabel. Mm. Och det första vi skulle göra var att vi skulle döpa den. Precis. Finns det en liten triangel här. Man kan välja att döpa om den eller skapa en ny variabel. Men nu döper vi om den och kallar den för steg. Kort och gott. Så där har vi en variabel. Och vi vill vara säkra på att vi börjar med noll. Så då drar vi in att vi sätter den här steg variabel till noll. Och i variablerna i kategorin där så finns det en kod här som är sätt steg, precis, till noll. Mm. Så nu har vi en variabel och den är till noll. Men vi vill ju att den ska ändras ja, när det skakar. Ja. Så vi går in på input. Hittar vi en block som handlar om när du skakar. När man skakar. Mm. Så då vill vi ändra variabeln. Mm. Och det finns ett sånt block också. Ändra variabel. Change item står det. Mm. Så då lägger jag in den här. Mm. Och väljer då att det ska vara steg. Så vi ska ändra steg, höja den med ett. Men nu höjer vi variabeln men vi visar den fortfarande inte. Nej. Så att visa saker och ting, siffror, det har vi i basic. Och då drar vi ut den och lägger den här helt enkelt. Show number. Show number. Men nu kommer det ju visa noll och inte vår variabel. Så om jag tar den här variabeln vi har gjort och så drar jag in den här. Så visar den ju då antalet steg som uppstår. Ska vi pröva den? Ja, testa i simulatorn. Vi testar i simulatorn och då ser vi. Varje gång den skakar så ökar den med ett. Mm. Jättebra. Jag skulle vilja ha en reset-funktion. Så det går att klicka på en knapp och så går det tillbaka till noll. Mm. Då gör vi det. Den finns också på input. Att varje gång du trycker på en knapp, någonting ska hända. Då tar vi knappen A i det här fallet. Och då vill jag ändra min variabel. Eller nej, det vill jag inte. Jag vill ju sätta den precis till noll. Vi ska inte höja eller sänka, vi ska bara sätta den rakt till noll. Och så vill jag visa det. Ja. Så då drar jag ut den här och visa och så lägger jag in våra stegvariabel här. Yes. Så där. Det tycker jag ser fint ut. Mm. Men nu har vi en grej där vi gör samma sak två gånger i vår kod. Du tänker det här att vi har show number, visa antalet steg både här på skakningen och på knappen. Ja, precis. Kanske vi kan förenkla det lite grann så att det blir enklare att läsa ditt program.
Så vad tänker du att vi ska göra då? För vi vill ju visa upp siffret hela tiden, så vi kan väl lika bra ha den i en för evighetens loop, en forever. En forever loop, eller för alltid loop. För alltid. Så om jag då tar och ska bara ta en här och så drar jag ner den dit istället. Precis, och nu behöver vi inte längre den andra show number. Så då kan jag ta bort den. Precis. Så då blir det lite renare också, så här. Då har vi en funktion för varje loop här. Jag ser att vi har glömt faktiskt att står ju set item, det ska vara set steg. Där ska det vara steg. Det är sådana grejer som man lätt glömmer ibland. Så där. Så då har vi en stegräknare. Och vi kan ju pröva att simulera den igen här. Ska vi se att varje gång vi tar ett steg så ökar värdet. Och vi kan resetta den på A. Då blir det 0. Jättebra. Ska vi ladda över den till microbiten och se hur det funkar? Då trycker jag på download här så att vi får ner koden till microbiten. Och den får du sätta in din dator. Kopplar in. Så tar vi och öppnar utforskaren och drar in koden i microbiten. Och vi ser att den förs över. Microbiten blinkar. Och när den har blinkat färdigt så är det klart. Då tänker vi testa den. Men en sladd funkar inte så jättebra med en stegräknare. Så i det här gången tänkte vi använda ett batteripaket istället. Och den sätter vi fast här på baksidan. Där. Och då är programmet igång. När vi sätter den på skon. Så där kan vi ta ett steg. Får ett, två. Jättebra. Och så kan vi trycka där. Och så har vi resetat det. Så på det här sättet kan man göra en stegräknare med resetfunktion och få en inblick i hur man kan sätta och ändra variabler.